Hola, hola amigos, välkomna. Min gäst idag är en av Sveriges 10 mest inflytelserika opinionsbildare. Och han heter Göran Greide. Välkommen Göran. Tack så mycket. Han är chefredaktör på Dala-Demokraten, författare, kontroversiella debattör, litteraturkritiker, proffstyckare. Intressant proff. Yrke vill jag säga. Poet också. Mm? Dala-Demokraten är en socialdemokratisk morgontidning. Mm? En galen kommunist som har tagit över Dala-Demokraten. Det var så egentligen, eller? Jo, alltså, där har du hört sig ibland. Då är galen en kommunist också. Ja, precis. Jag är allt jag kan vara. Nej, jag är väl helt enkelt en socialist. Det är det jag är. Alltså, jag ser att det finns maktfrågor. Skriva om. När det gäller Dala-Demokraten, tidningen jag arbetar på, jag kan säga så här att jag är lojal med arbetarrörelsens grundläggande värderingar. Okay. Det vill säga drömmen om ett annat, mer rättvist samhälle. Och just därför att jag är lojal med de värderingarna, då kan jag vara kritisk mot den sittande socialdemokratiska regeringen. Mm. För de lever inte upp till de värderingar de ska ha. Va? Men det går att vara så kritisk som du är. Alltså man får ju i alla fall jobba på en socialdemokratisk morgontidning. Ja, fast det är ju mycket, det är mycket problem. Det är många som hör av sig och är från partiet ibland och är lite arga på saker och ting man skriver. Men det är också så här att när man säger socialdemokratin, då tänker man på Persson och man tänker på några ministrar. Ja. Men de flesta socialdemokrater, det är sådana som är aktiva i fackföreningsrörelsen. Det är människor som har vanliga jobb, rörmokare, kanske arbetslösa. Och de har ju ungefär samma värderingar som jag försöker uttrycka. Mm. Så att, det är fel att säga, man säger socialdemokratin, då tänker man enbart på partitoppen. Men det är, trots allt finns det fler människor i det där. Men kanske Göran, du vågar och kritisera så mycket därför att du är redan en etablerad person. Det ligger någonting i det. Alltså, det är lättare att vara kritisk när man har en privilegierad position med fast jobb och liknande. Men samtidigt är det då min skyldighet, min moraliska skyldighet att vara kritisk. Mm. Därför att det är lättare för mig. Jag menar, i mitt jobb som journalist, det händer ju ofta det här, man kommer ut till en arbetsplats och pratar med folk som på arbetsplatsen och så säger man så här, kan jag inte få göra en intervju med dig så att du kan berätta allt det här för läsarna? Och då säger de att jag vågar inte, för då kanske jag får sparken. Mm. Och då är det min skyldighet att ändå skriva om detta, berätta om hur människan har det utan att nämna namn och så vidare. Men det är många människor i det här samhället som har det ganska svårt att komma fram och yttra sig. Mm. Därför att de är rädda för olika saker. Helt naturligt. Och då är det min uppgift att försöka försvara människor som ligger illa till så gott det går. Det är många som läser dina artiklar i Metro. Ja, det tror jag är ganska många. Det är en väldigt spridd tidning. Så att, men varför skrev du på Dagens Nyheter så många år? Ja, det kan man fråga sig. Det var bara en slump egentligen. Jag började på skriva i Dagens Nyheter, kan det vara 88? 1988-89 någonting. Och från början skrev jag mest om litteratur. Va? Litteraturkritik. Jag skrev om romaner, poesi, teater och så vidare. Och sen i början av 90-talet så hände ganska mycket. Dels, om du minns, Kuwaitkriget och alltihop. Och, det blev kris i Sverige också. Arbetslösheten som hade nyss legat på 1% rakade upp till 10-12%. Då tänkte jag, jag måste ju skriva om samhällsfrågor, jag måste skriva om politik, jag måste skriva om sådana saker. Så att mer och mer blev det så att jag skrev om, även när jag jobbade på DN, att jag skrev om samhällsfrågor, politiska frågor. Så att det blev mindre och mindre litteraturkritik och mer, och det där var ganska jobbigt därför att på ledarsidan i Dagens Nyheter så blev de ju väldigt upprörda över att det satt en person på kultursidan, nämligen jag då, och skrev väldigt socialistiskt. Så att det var ju ganska mycket irritation från ledarsidan där i Dagens Nyheter. Men i alla fall Dagens Nyheter är en mycket bra tidning. Ja, det finns jättebra journalister på tidningen. Mm. Problemet varför Socialdemokraterna har inte en så stor tidning? Ja, det beror helt enkelt på att driva tidningar, det handlar om att få in annonspengar. Mm. Det är annonser det hänger på. Mm. Och det är mycket svårare för en radikal socialistisk tidning att få pengar från företagen. Det är så enkelt. Sant. Så det är faktiskt väldigt svårt. Du är född i Vingåker. Exakt, en liten ort som ligger i Sörmland. Det är kanske 9-10 tusen personer. Så du kommer från landet? Ja, det kan man säga. När jag växte upp genom fönstret såg jag kor och
Så att det kan man säga. Samma som din kamrat Göran Persson. Ja, vi växte upp på nästan samma gata. Kan man. Han är samma gata? Ja, han är 10 år äldre, ja. Men ni tycker olika? Ja, ganska olika. Jag tycker han är lite jobbig faktiskt. Men min äldre bror var ju väldigt god vän med Göran Persson. Stig Björn Ljunggren, som är en debattör, intressant debattör. Han kallade statsminister som Vin och Machiavelli. Det ligger någonting i det. Alltså, Göran Persson är en skicklig maktspelare, det måste man säga. Däremot så har han aldrig blivit riktigt populär bland sina egna medlemmar. Det är faktiskt så att de egna väljarna har aldrig riktigt varit särskilt förälskade Göran Persson. Om du jämför med Palme eller till och med Ingvar Carlsson. Jag tycker Machiavelli, det är ganska bra liknelse. Från lokalpolitikens i Katrineholm nådde han politikens centrum på 80-talet. Det betyder att han är duktig. Han är slug. Alltså väldigt smart. Däremot så är han ju inte särskilt ideologisk. Han gillar inte ideologi. Han är mer fixerad på organisation. Ja, jag tror det. Jag tror det är så. Du har skrivit en massa böcker, en av dem heter Fucking Sverige. Varför Fucking Sverige? Jo, men det var så här, det kom 1998 eller 99 kom det ut en väldigt bra film i Sverige av Lukas Moodysson som heter Fucking Åmål. Ja, Fucking Åmål. Du har säkert sett den. En fantastisk kärleksskildring egentligen av livet på en liten, liten svensk ort, nämligen Åmål. Och den där filmen hette alltså Fucking Åmål, och då tänkte jag skulle skriva om Dalarna och om landsorten i Sverige, och då tyckte jag Fucking Sverige var liksom en sån här hat och kärlek i samma uttryck, va? Fucking Sverige. Så det var tanken. Men det var många som hörde av sig. Det ringde gamla tanter och undrade varför man använder såna ord i boktitlar. Säkert. En av Dick samling heter Bärder efter kommunismen. Ja. Intressant. Ja. Men hur ser ut världen efter kommunismen, Göran? Kan du säga någonting? Ja, alltså, å ena sidan så är det så att hundratals miljoner människor har fått frihet i Östeuropa. Det är verkligen så att det var ett grått, totalitärt. Du är socialist, men du var kritisk också mot länderna. Ja, därför att det fanns ingen frihet i de här länderna. Så att för de östeuropier och ryssar och liknande som bodde i de här områdena så har det varit ett stort steg framåt att slippa det där. Samtidigt har ju kollapsen för Sovjetunionen inneburit att världen har dominerats av en enda supermakt istället, USA. Så att globalt sett för världen i stort så har det inte varit särskilt bra. Därför att den här maktbalansen har försvunnit, och idag är USA en så fullkomligt överlägsen militärmakt så att de kan åsidosätta alla internationella rättsregler och gå in som de har gjort i Afghanistan, Irak och så vidare. Och det där är ett problem, alltså, att när terrorbalansen försvann så blev en enda stormakt kvar. Och det är de som styr faktiskt vad vi tänker nästan snart, va? Så att i den meningen har det inte varit bra. Och sen är det en annan sak som har inträffat. När kommunismen föll, eller när realsocialismen föll, så tror jag att ideologiskt så blev det lite grann så att människor inte längre, eller inom politiken så finns inte längre några drömmar om ett annorlunda samhälle. Det vill säga att det är enbart marknadsekonomi, kapitalism som gäller. Det är nästan ingen som vågar drömma om något annat slags socialistiskt samhälle. Och det där tror jag är ett problem. Därför att människor vill odla drömmar. Man orkar inte leva annars om man inte det. Ska prata precis om det. Vad är som driver dig? Vad ser du som din uppgift eller dina visioner? Därför att jag kan se vad som driver mig. Vänta lite. Kanske det är lätt. Är det lättare att kritisera? Men det är inte så lätt att komma på några riktiga förslag som kan förändra världen. Ja, det är mycket svårare. Alltså. Det är lättare att vara kritisk. Men jag tror att det är så att om man är ordentligt kritisk mot ett samhällssystem, ungefär som socialdemokratin var på 10, 20, 30, 40-talet, då var man väldigt kritisk mot det bestående, mot orättvisorna. Och just därför att man var så kritisk så var man tvungen att uppfinna nya lösningar, vilket man gjorde också. Ja. Alltså det vill säga, en förutsättning för att kunna hitta de bra lösningarna, det är att man är väldigt kritisk. Om du är kritisk mot hur äldreomsorgen fungerar eller segregationen håller på att uppstå överallt. Man måste liksom gå till botten med kritik hela tiden för att kunna hitta de här nya lösningarna. Det är helt nödvändigt. Men min personliga drivkraft är ju mycket, vad ska man säga, det är en sorts klasskänsla som för mig är viktigast.
Jag är uppvuxen i en typisk arbetarklassmiljö. Min mamma jobbar som städerska, som sömmerska på fabrik. Och så här, och farsan jobbar som lastbilschaufför. En ren arbetarklass. Ja, men typisk arbetarklass i Sverige på 50-, 60-, 70-talet. Och det där är ju någonting som sitter i... Alltså även idag så är jag en välavlönad chefredaktör. Jag har liksom... Jag är inte rik, men jag har bra lön, fast jobb allt möjligt. Men inom mig finns den här klasskänslan kvar. Va? Mm. Och det är den som för mig... Jag skulle vilja påstå att det är den viktigaste känslan som det, jag har. Det behövs inte komma från arbetarklassen för att försvara arbetarklassen. Som Palme till exempel. Det finns mängder av... gestalter inom radikala rörelser som har kommit från aristokrater. Idéerna kan vem som helst ta till sig. Men för min del pratar jag om en känsla som finns där. En känsla. Men egentligen de flesta ledare kommer inte från arbetarklass. De flesta. Nej, så är det. De flesta kommer från medelklassen uppåt. Mm. Helt klart. Göran, du pratar om att vi behöver inte nya partier. Mm. Vi behöver fria sociala rörelser. Hur? Det låter utopiskt, det låter orealistiskt. Ja, det är inte orealistiskt. Redan idag så har vi ju... Men det finns inte, det finns idag egentligen sociala rörelser. Det försvann med attack. Nej, du glömmer, den största sociala rörelsen finns kvar fortfarande. Idag finns det 175 000 förtroendevalda inom fackföreningsrörelsen. 175 000, det är som hela Uppsala. Okay. De är spridda i Stockholm, i Göteborg, i alla småorter, finns i förorter. 175 000 människor, plus en massa avlönade människor. Det där är alltså, fackföreningsrörelsen är Sveriges största sociala rörelse. Det är också jordens största sociala rörelse, faktiskt. Så att sociala rörelser finns. Och sen finns det ju andra... Jag håller med om att det hände någonting där i början av 2000-talet. Attack och... Eller vänstern bröt nacken på Avenyn i Göteborg. Och efter Göteborg-kravallen som det försvann lite grann. Ja, visst är det så. Alltså, vi gick in i en ganska mörk tunnel där. Men jag menar ändå att hoppet på lång sikt, det står inte till att jag sitter och säger vissa saker. Eller du säger saker. Eller att det står någonting på DNs kultursida. Eller någonting, utan det avgörande är om tillräckligt många människor väljer att starta nya rörelser. Mm. Alltså man kan gjuta liv i de gamla också, fackföreningsrörelsen och så vidare. Man kan starta nya som Attack, det var ändå på gång här. Det finns djurrättsrörelser, det finns allt möjligt. Det är detta som avgör hur det går med saker och ting. De här, alltså, om man tar, vi kan ta arbetarrörelsen, socialdemokratin i början av 90-talet. Mm. Det var en rörelse som föddes ur en kokande kittel av massa sociala rörelser. Fackföreningsrörelser, anarkister, frireligiösa som hjälpte till vid strejker och så vidare. Det är en enorm kittel av rörelser kokade under det här överhetssamhället. Och till slut så, ur den här kitteln så steg det upp en organiserad arbetarrörelse och ja, olika andra rörelser. Idag, vad som hänt idag är att den här kitteln, det kokar inte lika mycket. Mm. Men jag tror att den kommer att koka förr eller senare. Nej. Ingen aning. Borta är folkrörelserna, kvar är de fastanställda ombudsmännen och riksdagsledamöter, kommunpolitiker och eventuella ministrar. Dessa är inte längre inbäddade i en rörelse. Det är det som händer idag. Ja, det, alltså, du såg senast, det var på nyheterna nyligen här, en före detta minister som nu ska göra ett klipp genom att sälja sin hyresrätt. Det var väl idag, eller häromdagen. Och sådana här saker tror jag inte inträffade för 30-40 år sedan. Därför att en minister eller en ledande politiker då, han hade vänner som var vanliga människor, rörmokare och vad som helst. Byggnadsarbetare, sjukvårdsanställda. Hade vänner som hade sagt till honom att så där kan man inte göra. Liksom. Han hade känt att så där kan man inte göra. Idag har politikerna, framförallt på högsta regeringsnivå, de har blivit frisvävande. Mm. Och det där, jag tror att det är roten till att vi har sett så mycket skandaler. Men det verkar inte påverka så mycket socialdemokrati som partiet. I alla fall... Det påverkar på det sättet att om du tittar på röst... Det finns en känsla, negativ känsla, men i alla fall det påverkar inte. Ja, det beror mycket på att folk känner väl detta att det är ännu värre om borgarna kommer till makten. Alltså det är för att de vill, Göran, eller, de vill förstöra mig. Det händer i hela världen samma som vi röstar på någonting som är inte så mindre värre. Ja, exakt. Det, alltså, jag brukar säga att valet står ibland mellan det värsta och det näst värsta. Ja.
Och det pest och kolera, säger man. Ja, pest och kolera. Ja, det är ungefär som man känner. Va? Och jag känner likadant. Alltså, jag vill inte att borgerligheten kommer till makten. För jag tror att de kommer att förstöra ganska mycket. De vill sälja ut statliga företag. De vill privatisera. Men socialdemokraterna har också gjort det. Ja, de vill göra det långsammare. Det är det som är det tragiska. Så att jag känner inte något starkt engagemang för en socialdemokratisk regering. Mm. Däremot känner jag att det vore katastrofalt om borgarna tog makten. Men man ska ha klart för sig att lösningen på våra problem, det ligger inte på den här partipolitiska nivån. Det ligger på marknivån. Det ligger i detta att folk i Ludvika eller Fittja organiserar sig själva. Mm. Det är bara det som kan ändra någonting. Ingenting annat. Alltså makthavarna, de har tidningarna, de har pressen, de har pengarna, ekonomiska resurserna. Det enda som vanliga människor har, det är detta att de är många. Mm. Det är det enda som man har. Och ja, det är där. Göran, din lojalitet är med arbetarrörelsen, säger du. Mm. Mm. Är fackföreningarna den viktigaste motkraften som vi har idag? Ja, fortfarande är det så. Fortfarande. Men det finns en symbios. Ja, tyvärr. Här i Sverige, fackliga och politiska symbioser. Ja. Det är partier som finns framför eller bakom, jag vet inte. Ja, det kan man verkligen undra ibland. Nej, problemet är att LO och de olika fackförbunden är för tätt knutna till socialdemokratin. De har, alltså, under en lång period, låt oss säga från början av 1900-talet fram till någon gång på 80-talet, så var det där ganska bra, därför att fackföreningsrörelsen tryckte på och fick de socialdemokratiska regeringarna att införa en massa bra reformer. Pensionsförslag och sådär, det kom från fackföreningsrörelsen. Det vill säga, facket fick ut någonting av den här symbiosen. Ja. Man fick en vinst av det. De senaste 10 åren har det inte varit så. Alltså fackföreningsrörelsen har inte fått ut egentligen något särskilt mycket av sitt samarbete med socialdemokratin. Så man måste från fackföreningsrörelsens sida tänka igenom det här ordentligt. Vanja Lundby-Vedin måste fråga sig, vad får vi ut av detta samarbete? Och sen måste man, när man tänkt igenom det här, så får man lägga upp en ny strategi som jag tycker ska vara mer självständig och mer kritisk mot socialdemokratin. Man pratar redan att Vanja Lundby kan vara en av de kandidaterna till nästa val. Ja, men det är väl återigen valet mellan det värsta och nästa. Nej, hon är ganska bra, tycker jag, så att. Men det spelar ingen, alltså jag tror att om hon skulle bli ordförande för Socialdemokratiska partiet, det skulle inte bli så stor skillnad ändå mot tidigare. Mm. Utan det förändras inte i toppen, det förändras i botten. Det är det som är kontentan. Göran, tiden går så fort. Du sa ungefär för 6 år sedan, idag 6 år sedan, vi är rikare än vi var för 30 år sedan. Samtidigt är fattigdomen en större problem. Mm. Det är fullkomligt orimligt. Skulle du säga samma sak idag, eller? Ja, det har ju förvärrats också. Alltså i år är det så att näringslivet i Sverige, och det gäller andra delar av världen också, jag tror att det är rekordvinster idag för Ericsson, för Volvo, för Atlas Copco, för ABB och så vidare. Storföretagen gör större vinster än vad de har gjort på 40 år. Mm. Samtidigt har vi fler hemlösa på gatorna. Vi har en stor andel fattiga och så vidare. Det är helt enkelt att Sverige är rikare, men fördelningspolitiken är sämre. Mm. Man måste hitta något sätt att föra över pengarna från där de finns till de som inte har det. Du brukar prata om arbetarklass, om klassamhället, och kamp med klassmotsättningarna. Ja. Det låter som en som du pratar om på 60-talet eller 68-talet. Ja. Är det aktuellt att prata om klassamhället? Ja, det är faktiskt. Klassmotsättningarna. Ja, jag gav ut en bok 98-99 där jag gick igenom olika sociologiska analyser av klassbegreppet. Den kom, jag tror, 99, en bok som heter Arbetarklassens återkomst. Och där försöker jag visa detta att idag kan man definiera, i vilket modernt industriland som helst, så kan man hävda att ungefär 55-60% av befolkningen utgörs av en brett definierad arbetarklass. Och det där är ganska viktigt, därför att idag har det blivit så att från den officiella synen på klassamhället är det att överst finns det en liten överklass på 10%, sen finns det en medelklass på 70% och sen längst ner så kör man in bland de svaga grupperna, underklassen, invandrare, handikappade, kvinnor. Allt som man inte vet vad man ska göra av, kör man in den här lilla gruppen där nere. Mm. Vad jag vill är att man definierar en arbetarklass som utgör de här 55% kanske. Där ingår majoriteten av invandrarna i det här landet. Jag tycker det är fel att tala om invandrare och svenskar. Det är värdelöst. Därför att till 70-80% så består invandrarna
av arbetarklass helt enkelt. Det är klassfrågor som finns och inte några jävla etniska motsättningar. Men man pratar inte så mycket om klass. Nej, det är ett misstag att man inte gör det. Istället, då får man ju ställa den här diskussionen. Jens Orback åker ut till någon förort och börjar prata om etniska motsättningar. Han borde åka ut och prata om klass i så fall. Ja, se till att fixa arbeten, social trygghet. Då löser man problemet. Det är en klassfråga definitivt. Nu finns det ju diskriminering också. Jag menar, det är massor av människor som diskrimineras på grund av hudfärg och liknande. Och det måste man ju också bekämpa. Men huvudproblemet är ett klassproblem. Arbetslöshet, dåliga bostäder och så vidare. Det är så, dåliga skolor också ibland. Det är sånt. Det är så man ska tänka. När man börjar tala om invandrare, segregation och integration allt för mycket, då låser man fast hela politiken vid etniska skillnader. Man separerar ännu mer de som kallas för svenskar och de som kallas för invandrare och nysvenskar. Helt fel. Klassbegreppet förenar människor. Det är sant. Och jag har märkt att när jag har varit ute och snackat mycket, när jag har skrivit om det här i olika tidningar, och ser man ute kanske någon invandrarförening eller någonting sådär och snackar, då tror jag att det här, jag tror folk gillar den analysen. Göran, jag vill komma till internationella frågor. Jag har inte så många minuter kvar. Mm. Jag tror att du var en av de första som skrev efter attacken i USA. Och tydlig. Du skrev en artikel som hette Oansvarig visa glada palestiner. Det var fel. Visa sådana bilder på TV. Men du också sa att denna nation i USA har en lång och avskräckande historia. Av något som kan kallas för statsterrorismen. Det vill säga direkta eller indirekta ingripande i andra folkintressen. Från Vietnam till Chile, från Nicaragua till Kosovo. Det var du som vågade säga och prata tydligt efter USA. Efter attacken i USA. Det betyder att egentligen du har fria händer för att kritisera. Och du kommer inte att drabbas för att du kritiserar så hårt. Nej, så är det. Och du pratar tydligt. Jag ska fråga nu, vad tycker du om USA och attacker eller ockupationstrupperna i Irak? Jag tycker att det var helt fel av USA att gå in där. Det stred mot folkrätten och det stred mot humanismen i största allmänhet. Sen tycker jag nu att som situationen ser ut nu så är det ju uppenbart så att en majoritet av irakerna, irakiska folket, förmodligen vill att ockupationstrupperna ska lämna landet. Och det är ju ingen lätt sak, för nu har de ju ställt till... Det blir ju det värre i praktiken. Ja, alltså, det är ju en hopp... De har ju upp... Alla helvetes portar har öppnats i Irak på grund av att ockupationsmakten, amerikanerna, de har inte... När de väl gick in, om de hade inriktat sig på att få infrastrukturen att fungera, alltså el, vatten, avlopp och sådär, så hade de kanske kunnat vinna befolkningens förtroende. Men så är ju inte fallet alltså, så att det ser ju väldigt illa ut det här. Vad vi ser är helt enkelt alla de problem som uppstår när en enskild stat bryter mot folkrätten och sysslar med vad jag kallar för statsterrorism. Alltså det, jag menar, när Bush kritiserar eller sysslar med den här krigen mot terrorismen, så är det helt enkelt så att han själv står där på en gedigen plattform av statsterrorism. Det ser ju vilken människa som helst alltså, som analyserar det här. Och det där är någonting som jag tycker att till exempel svenska regeringen borde vara mer kritisk mot. Vi har varit alldeles för undfallande. Men det tog tid att kritisera. Ja, de har ju inte kritiserat särskilt mycket, inte ens nu. Alltså. Den nya utrikesministern är ju väldigt diplomatisk. Ja, du sa att utrikespolitiken är död. Leve utrikesminister. Jo, det känns lite grann som att... Apropå... Alltså, han är en skicklig diplomat, det är ingen som betvivlar det. Han kan säkert uträtta mycket saker. Men problemet är att när han fick frågor här, till exempel, någon frågade Jan Eliasson, tycker du att Guantanamo-basen bör stängas? Han svarade inte på frågan. Vad skulle du säga? Ja, självklart ska det stängas. Det strider mot all internationell rätt att hålla dem där igång. Går det att ta uppstånd både från terrorismen och från USA? Ja, absolut. Det är ju min position och det är de flesta vettiga socialisters positioner. Det betyder att mot terrorismen men inte för USA. Det är precis. Om du tar till exempel situationen i Irak. Det finns alltså ett våld som utövas i Irak av islamistiska grupper som jag avskyr. Alltså det finns inget legitimt i det våld som riktas mot civila. Däremot finns det ett motstånd i Irak som helt enkelt är legitimt folkrättsligt. Och de har rätt att göra motstånd, menar jag.
Men man måste skilja på det där hela tiden. Man får inte romantisera ett motstånd vilket som helst mot USA-imperialismen. Därför att om du tar Al-Qaida, vad det nu är Al-Qaida, det här, det finns ingenting förnuftigt i detta. Det är helt enkelt ett vanvett som delvis är framkallat av den amerikanska imperialismen i och för sig. Men vi måste vara noga med, om man är socialist och demokrat, då måste man vara noga med att skilja mellan olika former av motstånd mot USA. Mm. Så man kan inte acceptera allting. Jag måste också fråga om Israel, situationen i Israel-Palestina. Är redan en tragedi? Mm. Finns möjligheter till en rättvis lösning på konflikten? Ja, det finns ju möjligheter om man kunde på lång sikt. Men det, problemet är att det är som återigen, det är helt enkelt USA som sätter dagordningen i Israel. Utan amerikanska stödet till den israeliska militärmakten och annat bistånd så skulle Israel inte kunna upprätthålla sin ockupationspolitik. Så att inte förrän den dag övriga världssamfundet får USA att inta en annan hållning så kommer någonting att hända i Mellanösternkonflikten. Så att det ser ganska mörkt ut på kort och medellång sikt. På lång sikt så är jag ändå ganska övertygad om att palestinierna kommer att få sin stat. Därför att det finns ingen annan lösning. Jag menar, Israel orkar heller inte hur länge som helst leva i något som liknar en krigsekonomi. Men Europeiska unionen summeras som i USA när det gäller Hamas till exempel. Ja, de har varit fega, så det är häpnadsväckande. Mm. Jag tycker ju att skälet till att palestinska folket röstade fram Hamas, det var ju inte detta att de vill utplåna staten Israel. Man måste respektera vad folk säger. Man måste respektera demokratiskt val. Så att det är en kontraproduktiv linje som EU har fört. Och återigen, där tycker jag Sverige, svenska utrikesministern och statsministern har varit fega. De skulle ha bjudit in Hamas-representanter på officiell nivå. De skulle ha kritiserat EU och så vidare. Det hade blivit ett jävla liv överallt. Mm. Men jag tror att det finns ingen annan lösning i längden. Så att Göran Greider, vad kommer din nästa artikel handla om? Du kan prata om den här intervjun. Ja, det kan jag göra kanske. Ibland skriver man 3 artiklar om dagen, så jag vet inte riktigt. Hur kan du skriva så mycket, skriva böcker? Ja, det viktiga är att man hela tiden läser väldigt mycket. Mm. Alltså man måste läsa avhandlingar, doktorsavhandlingar, forskningsrapporter oavbrutet hela tiden. Mm. Sen måste man väldigt mycket vara ute och diskutera med folk som kan någonting. Mm. När man sen sätter sig ner och skriver, då ska man veta vad man talar om innan man skriver. Man ska inte sitta där och bara ha någon lös åsikt. Man måste vara inläst. Det finns inga hemligheter med det här. Det heter bara disciplin, hårt arbete. Något annat finns inte. Men hur ser du till jämställdhet hemma? Kan vi ringa min hustru och fråga direkt kanske? ja, det går ganska bra. Jag har ju ett fritt jobb. Va? Det är ju det som är fördelen. Ja. Så att jag menar, ofta är jag på hemma. Ja, ganska fritt. Va? Så att jag kan ju ofta fixa det här med dagis och sånt där. Tack så mycket, Göran. Det var otroligt trevligt att prata med dig. Ja, jag säger detsamma. När Gud, självutnämnda ombud, blandar sig i politiken, leder det alltid till problem. Bara sig det iranska mullor, svenska pingstpredikanter, spanska katolska präster eller amerikanska högerkristna som talar i Guds namn. Religionen ska vara en privat sak. Ciao amigos, och vi ses nästa program.